Gott. Oj, bakte hall! Oj, nästa trost vifter mig i den kronen, sa han. Oj, vill aning om... Slock! Min make-up-artist, Thomas Aonium. Oj, kan man mucka? Oj, kan man mucka? Ni Thomas Aonium, och en tjöng. Tack, mucka. Oj. Thomas Aonium. Och man mamma ser så fina kronor. Vad går? Oj, pass på att inte träffa viften. Sån.